Hej alla och hjärtligt välkomna till den avslutande C-delen i 499. Det kvällas här och tyvärr så här mot kvällningen så blir det som allra svårast. Men jag ska göra en liten övergripande, vad ska man kalla det, sammanfattning eller antydan vart det kan barka hän. Och det är det här att i 499:s trilogi här så får vi ett alternativ till att prata om observatör, och det är kvalitet. Och det kan man säga är egentligen samma sak, fast det ger oss möjlighet att förklara någonting som annars är ganska svårt att förklara. Vad är en observatör? Och jag tror att det här angreppssättet kan vara synnerligen gynnsamt. Det gäller bara att se till när vi väl har förstått, rätta till och fixa lite vettigare, enklare formuleringar. Men som sagt var, många av de här abstrakta sakerna är krångliga bara i början. Sen blir de en barnlek. Och jag skulle till och med vilja tillägga, blir det i slutändan inte till nära någon barnlek, så är det frågan om de abstrakta bär någon kraft. Eller att de bara bär kraft i termer av att de är abstrakta just. Jag har tidigare stött på sånt. Men det här verkar synnerligen lovande. Kvalitet, mening, eller kvalia som Putnam säger. Ska jag komma ihåg den termen är rätt bra. Kvalia. Jag tror att det kan bli en bra arbetsterm här. Det är väl ingen överdrift att säga att modern vetenskap är helt bortanför alla typer av kvalia. Det vill säga observatören, medvetandet. Och lagarna i den moderna vetenskapen antas vara i en platonsk värld. Detta för att matematiken, det vill säga 2 plus 2 är 4, ligger just i den platonska bortomvärldsliga världen. Men det ställer till problem, så det verkar snarare som att materia, medvetande och matematik inte egentligen är totalt separata saker. Snarare kan det vara så att det är nivåskillnader, men inte en total separation. Och grunda på detta, för materien själv har kvaliteter som är för närvarande antagna att finnas i medvetandet. Och glöm inte hur vi har diskuterat tidigare att vissa filosofer menar att sådana saker som färger finns i medvetandet, och där ute så finns former, tyngd och vikt. Så det verkar snarare som, istället för en skarp linje mellan det ena och det andra, så är det övergångsfaser. Och det finns ömsesidigt överbryggande ting. Och man skulle därmed kunna säga att materia faktiskt är en typ av mening, betydelse slash kvalitet. Att när jag säger materia så är det en kvalitet, en aspekt av tillvaron som både jag menar och som även finns där ute. På
på en och samma gång utan att det ska behöva vara en total bryderi eller någonting. Är det utanför eller innanför? Och de facto är det här sådana bryderier som har fått stackars filosofer och vetenskapsteoretiker att förtvivlat hamna i såna här dödlägen där man på olika sätt skiljer det ena från det andra och slutar i totala paradoxer, alltså icke-lösningar. Lösningar som än till denna dag, vi pratar alltså 2021, aldrig varit annat än nödlösningar, alltså övergående. Mitt favoritexempel där är ju naturligtvis när Bertrand Russell skriver ett brev till Gottlob Frege, driver honom till vansinnets gräns. Karn dör i förtid. Bertrand Russell själv trodde aldrig att det här skulle ställa till något med Gottlob Frege. För han var så övertygad om att det här går att lösa. Något senare så presenterar han en lösning med Whitehead. Det var deras stora verk Principia. Och man förklarar att kvantitet är en form av kvalitet. Och man försöker då behålla kvantitetens viktiga roll. Men säger att den ursprungligen kommer från kvalitet. Problemet med den här lösningen är att den höll inte så länge den heller. Även om jag faktiskt tror att den pekar, om man drar ut det till sin spets, alltså säger faktiskt att kvalitet är viktigare än kvantitet. Jag tror hade Russell och Whitehead tagit sig dit så hade det stått sig än idag. Men det var deras logiska insisterande på att kvantitet ändå på något sätt skulle vara viktigare. Och jag vill lägga till att jag tror, och det här är en personlig uppfattning, jag tror att hos gemene man så är det i praktiken aldrig så att kvalitet är mindre viktigt än kvantitet. Utan i slutändan så väljer vi alltid kvalitet. Utom i specialfall då vi känner att det här kräver extra eftertänksamhet och vi gör oss till och försöker då göra en form av kvantitativ bedömning. Det är rätt intressant det där att man kan göra undantag när det gäller vardagssaker, men när det kommer till det allra viktigaste, då håller man sig till kvantitet. Eller som jag tidigare nämnt, då helt plötsligt gäller motsatslagen. Men inte när man tar hand om barnen eller springer i naturen. Det är intressant det där. Det här blir ju alltså om man säger att materia är mening och logik skulle vara en form av tunt material. Alltså, här är de inte väsensskilda utan det är en gradskillnad. Och logik som material tilltalar mig. Det var nämligen så De Bono såg på det hela. Han såg att det var en form av material. Och det var därför han kallade vår aristotelianska logik för just stenlogik då. Han såg det som att man placerade stenblock på varandra och de var otympliga. Och han föreslog en annan materia som symbol och det var vatten. Alltså vattenlogik. En otroligt bra bok. Det här taget så skulle man kunna få två nya egenskaper. Man skulle kunna ha en semantisk verklighet. Och man skulle få en semantisk logik. En semantisk logik, det är en logik där kvantitet och kvalitet så att säga går hand i hand. Men där kvalitet alltid tar första stråket och vi tar hjälp av kvantiteten.
när begrepp och logik blir till materia så behöver vi inte längre skilja medvetande eller för all del datatänkande om naturens lagar eller beräknandet av dessa lagar. Materien själv är en tanke och så även beräknande. Och för att ge lite bild till det här så skulle man kunna tänka sig att jag kan räkna i huvudet. Jag kan räkna, låt säga 17 plus 5, det blir 23. Men så tar jag då fram en abakus. Och då gör jag precis samma process genom att flytta kulor. Jag adderar kulorna, men min adderande är helt enkelt flyttande av materiella objekt. Och det här går väl så snabbt som huvudräkning. Och blir det mer komplext så kan faktiskt abakusen gå snabbare än huvudet. Fingret flyttar saker, men det är lika fullt matematik. Och jag tycker abakusen är en mycket bra modell för att förstå att matematik är materiellt. Abakus. Vi gör saker i världen. Och då slipper vi hela den här. För mig är det lite grann en känsla, för jag tänker ofta så här omedvetet att är inte matematiken abstrakt eller i en annan värld så går den inte använda. Min tanke är så här att här har vi ett materiellt objekt och här har vi ett. Hur ska det påverka det? Därför vill jag gärna göra matematiken till något platonskt då. Jag tror att det går att vänja sig av med det här. Jag tror att det är en onödig fördom, en attityd som ställer till det för oss. Och ni ska se att det blir betydligt enklare. Vi slipper väldigt mycket bekymmer i tänkande på det här. Och då får vi ju naturligtvis ett universum där beräknandet är innanför universum. Beräkningsförmågan lämnar inte universum, utan beräknandet är en del av universum. Och då behöver vi inte anta bortom världslig uträknande matematik eller något annat. Vår värld är fullt tillräcklig i sig självt. Hel. Och det här är faktiskt, ja, han funderar lite grann på det här samtidigt som jag plockade tidigare. Och det här är faktiskt Julian Barbers shape space. Julian Barbers synsätt är inte en idé om att matematiken är utanför, utan universum bestämmer sig själv. Förhållandena i universum avgörs innanför universum. Utan att man tar till främmande teorier eller man tar inte till idéer om saker utanför universum. Shape space är helt enkelt att allt som är innanför universum bestäms av universum. Och exemplet är ju slående. Julian Barber visar det här i ett ganska numera berömt klipp som har, jag upptäckte när jag tittar på det, blir väldigt populärt också. Och han demonstrerar sin långa lekamen och jämför den med ladugårdsväggen respektive en buske. Och visar här att all jämförelse är innanför universum. Innanför det som är observerbart. Ingenting annat behövs.
Det är rätt vackert egentligen på något sätt. Det är skönt. Och därmed vet vi också att alla problem vad gäller mening och den associerade logiken går att lösa. För det håller sig inom en sfär som vi kan så att säga tänka inom. Våra bekymmer drar inte iväg någon annanstans. Långt borta bland de oändliga talen eller i ganska läskiga paradoxer om vad är universums centrum eller hur mäter man egentligen. Så den här problemlösningen banar vägen för en överlägsen vetenskap. Och vi kan ha en form av synsätt på exempelvis de krafterna som vi har i universum. Och innan talar vi om lagar. Vi kan ha två olika lagar, alltså en konsistent, konserverande konsistent lag, och vi kan ha en predikativ lag. Som är duala, alltså två stycken och skiljer sig från varandra, men samtidigt är en och samma sak. Varför då? Jo, för att de befinner sig i samma universum. Därmed är de av likartat slag. Det är bara när man hypostasera någonting utanför det kända universum som vi hamnar i problem. Och det här blir faktiskt ett sätt att förstå den mänskliga själen. Istället för att säga att medvetandet är något osynligt, vilket leder antingen till att man får hålla fast vid någonting som man varken kan se, uppleva eller känna. Och därmed ofta faller i fällan av att helt ignorera eller förneka den. Alla Daniel Dennett. Men bland vanligt folk också. Lite grann med en hand så här som motar de bort alla idéer om själ. De har glömt att detta sättet att mota bort själen kräver att man antar någonting som är betydligt mer absurt. Och det är ett universum utanför detta universum som vi vare sig kan känna, uppleva eller ens avgöra vad det skulle vara. Därmed beror hela idén att förneka själen på att man antar någonting ännu konstigare. Och jag har tidigare sagt att det är de som förnekar själen som är svaret skyldig. Det är de som ska förklara varifrån i hela världens namn kommer beräkningskraften. Varifrån kommer kvaliteterna? Var kommer allt det här ifrån? Om det nu inte kommer från universum självt. Och det här är jädrigt, väldigt intressant ska jag säga. För här får vi en unik förmåga att argumentera. Eller till och med förklara. Visa för människor att mycket av de problem som de stöter på. Om man nu är avancerad matematiker såsom Gödels ofullständighetsteorem eller om man som vanlig människa förnekar själen. Det går endast att göra de här resonemangen om man hittar på något som är ännu konstigare. Och det där är verkligen taget från luften också. Och exakt samma förhållande gäller saker som Gud. Vi kan bara förneka Gud genom att anta något ännu märkligare.
Det är bara genom att ha ett extra universum som beskådar hela det här universum och beräknar hela universum som vi kan förneka Gud. Så gjorde Laplace. Han övervägde aldrig sitt eget lilla misstag. Och det var att han så att säga höll handen för vem som utför beräkningarna. I alla hans kalkyler så var det faktiskt Laplace själv som utförde beräkningarna. Även de som han presenterade för Napoleon. Laplace och ingen annan. Och det är så här i den här tillvaron. Det kan vara väldigt, väldigt svårt att upptäcka såna här totalt uppenbara bluffar, eller vad man ska kalla det. Men det är en bluff här. Han håller handen för. Och det här påminner lite grann om initialvillkor vi pratade om för många, många hundra föreläsningar sedan. Och att man kan skapa ett deterministiskt och lagbundet universum genom att anta okända initialvärden. Initialvärden som startar alltihopa fast på ett sätt som är totalt okänt och aldrig kan bli känt. Det är en förutsättning för att vi ska ha ett lagbundet universum. Det måste vara ett initialvillkor. Så någonstans så smyger ett frågetecken, eller rättare sagt ett x in, alltså en variabel. Den döljer man sen. Och det blir efterhand svårt att avgöra vad som är hönan eller ägget. Det här är kusligt svårt, men tänk på vad Newton skapade omedvetet med differentialekvationen, alltså calculus som det heter på engelska. Helt plötsligt så får vi mycket besynnerlig tid. Den här tiden har efterhand kommit att leva sitt eget liv. Och helt plötsligt kan vi titta på det här och tycka att det är tiden som ger differentialekvationen. Det är tvärtom. Och jag börjar mer och mer förstå vad Julian Barbe tänkte de där dagarna i de bayerska alperna. När hans hjärna gick på högvarv och han kände på sig att någonting var gömt, lurigt, konstigt. Och det är en klassisk hönan eller ägget. Och när vi väl har glömt att det är differentialekvationen som skapar tiden och vänder på det och säger att tiden skapar differentialekvationen, då har vi också täppt till utgången. Vi kan inte komma ut längre. Vi är bundna av en logik som gör det omöjligt att komma vidare med någon lösning. Det är helt förtvivlat. Och nu tror jag ni förstår bättre frustrationen hos personer som Gottlob Frege och sedermera Bertrand Russell, Hilbert, Gödel själv. Som fick matproblem och svalt ihjäl. Det finns så många exempel. Det här är svåra problem. Och jag inser nu också vad de har gjort eller utsatts för. Det är snarare en blandning. Det är ungefär som man har satt dörren. Tänker en dörrhake, man kan ställa det på låsning och icke-låsning. När man satt den på låsning omedvetet, de har gått förbi dörren och de har dragit upp låshaken. Och så går de in och så går dörren igen. Det är det som har hänt. För om man inte förstår att tiden skapades av andra felslut, så kan man aldrig hitta ut ur labyrinten. Och det här tror jag ytterligare poängterar varför den här approachen är så oerhört gynnsam och värdefull. Och att det kanske är ett budskap, jag är till och med säker, det här är ett budskap som går att få ut och göras begripligt. För alla vi gör det här misstaget. Termerna är faktiskt inte så viktiga, utan det är en allmän känsla
som ligger i botten. Och det går att demonstrera på samma sätt som det går att demonstrera för någon som inte förstår exempelvis hur en växelspak fungerar. Att man måste trycka på kopplingen. Ponera att personen inte visste att det finns pedaler under ratten. Man ser dem ju inte. En sådan människa kommer få väldiga problem att växla. Och inte för någon pekar ut, titta där, du har pedaler vid fötterna. Personen kommer säga helt, jass, visste inte de fanns en pedal, en kopplingspedal. Den här lösningen är likadan. Genom att förklara så slipper vi problemet. Och därmed är hela klassiska fysiken egentligen bara ett tankeproblem. Man behöver inte dra in empiri eller undersökningar. Kanske behöver vi till och med inte ens peka så mycket på de upptäckter som gjorde i kvantfysiken. Annat än som referens. Var kom materialet ifrån ursprungligen? Och då behöver man inte slå bevis i huvudet på folk. För ofta är till och med gedigna vetenskapliga bevis svåra att förstå. Och kanske till och med svåra att sätta sin tillit till om man inte själv har upplevt det. Nej, det blir alltså en ny typ av vetenskap som inte är strikt taget dualistisk på detta sätt. Utan där allting håller sig inom ett och samma universum och därmed är en helhet. Det finns dualistiska egenskaper i universum. Exempelvis predikativa lagar och konservationslagar. Men det blir snarare predikativa kvaliteter och konservativa, konserverande kvaliteter. Och då är vi framme vid det mänskliga språket nära på. För där har vi också former som är, som etablerar hur någonting är i världen, och bli, som så att säga funderar över vad som hända skall. Och bli och är ju radikalt skilda, men de befinner sig i ett och samma universum. Och då har vi längre inte någon tid som är utanför, vilket är egentligen otroligt. För då vet vi också att tiden bara är den som kan uppleva, den som finns i universum, inte utanför. Tiden i Newton är ju någonting som han i frustrationen stoppade in för att man inte ska springa in i sig själv, som jag sa. Ska slippa det obehagliga. Och då kan vi faktiskt i slutändan till och med få en form av andlig logik. En andlig tänkande som baserar sig på mening och tittar på kvaliteter. Och vi kommer därmed uppfylla Schrödingers önskemål. Kanske inte att sudda ut skillnaden mellan religion och vetenskap helt och hållet. Men ändå ser det som ett spektrum som han tänkte sig. En övergång och inte skilda fack. Där det ena är någonting som helt skilda yrkesmän gör. Och det andra är någonting till troende och ja, typ av yrkesmän också. Men som överlåter allt det fysiska, materiella och så vidare till andra personer. Och därmed upprätthåller de den här problematiken. En dualism som är oförenlig. Och därmed kommer den troende inte ha någon som helst kontakt till det materiella. Och en gud som inte kan finnas i det materiella. Det har ju fysiken hand. Ja, jag tror att det här är tillräckligt mycket att bita i för den allra sista lilla
millimetern innan de 500. Och jag ska se och lägga på det här och det ska bli spännande att upptäcka vad som händer imorgon på den 500:e föreläsningen. Nu har jag åtminstone sått ett frö i era tankar att det finns en lösning som är otroligt enkel ur alla synvinklar och raderar en stor del av den problematiken som har frustrerat filosofer och tänkare i flera tusen år. Så jag tackar så mycket för mig. Tack.